Och nu är ordningen återställd i parken igen. Nu är det strålande solsken. Och all snön är borta. Och allting vackert har kommit igång igen. Så nu är det april som det ska vara här hemma hos oss. Bara så ni vet. Det är inte film noir längre, utan nu är det bara så positiv grönskande dogma från Ramlösa Brunnspark. Glad påsk på er!